dig här spela på en marknad. Du vet och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde något mumla något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej, du spel en man kan svara på min fråga. Därmed är vi och jag menar varje ord. När vår Herre sänker livets låga. Det är dags att lämna denna jord. På maten sjunger du med sig in i himlen. Jag heter Daniel Osbeck, är 28 år idag. Jag bor här i Skövde på Norra Bergvägen. Jag jobbar, jag spelar bowling och jag håller på med musik. Jag jobbar ju inom restaurangbranschen på Vallelsrestaurangen i Skövde. Och där så får jag väl, först så börjar jag med att fixa alla saker, typ dammsuga och moppa och så att allting är fint och fräscht tills vi öppnar klockan 11 varje dag. Ta hand om gästerna? Jajamensan. Det är ju jätteviktigt uppdrag. Jajamensan, det är superviktigt. Falukorv med stekt potatis och pifstroganoff med ris och... Jajamensan, det gör jag. Gör du det med någon klubb? Ja, BK Fysik. Senaste jag hade match i söndags. Och på en serie så hade jag 2,47 på en serie. Så totalt på fyra serier så gjorde jag personligt rekord på 849 poäng. Skövde parasportförening. Och har du någon speciell plats i laget eller spelar du bara där? Jag är forward, höger forward. Så du är målgörare? Jajamensan. Alltså för mig kvittade det väl för vem som vinner egentligen, men huvudsaken är ju att man vågar bjuda på sig själv och framför allt det viktigaste är att ha kul. Och sen får det gå, sen får det gå som det går, helt enkelt. Eftersom att jag trodde väl att denna låten skulle vinna och ta mig även långt i min musikkarriär. Och jag hade tydligen sett mig. Ja, jag tränade mycket hemma. Och sen så sen hade vi en sån här musikträning för varje torsdag. Visst är man för lite nervös och den biten, men det är ju helt naturligt att vara lite nervös. När jag åker upp så vill jag ju se allting för att detta kommer jag faktiskt att leva på väldigt, väldigt länge. Och jag ska ju även få ha en
egen sån här allsångskväll på Nöjesarenan i Skövde med Skövkanalsen. Kamna och Zelsis då. 3 juni. Hej. Hejsan, hejsan publiken. Hoppas ni mår bra där ute. Och den 26 april så kommer jag upp till semifinalen i Stockholm och tävla med min finalsåt. Jag hoppas så många som möjligt som kommer upp och hejar på mig, så att välkomna då. Tack så mycket.